Hej, idag ska vi göra en veteranvideo på The Benny Shells 1. Det är med en random grupp och jag kommer gå som healer. Och vänta till alla är redo innan jag sätter igång. En fördel om man låter tank gå in först så släpper den mycket onödig damage. Att använda varandras syn är väldigt effektivt. Det blir många. Ska ni även pröva att inte stå för långt ifrån healer och tank. Får en aggro så är det svårt för tank och healer och healare och grejer om du står väldigt långt innan. Stå inte för långt ifrån gruppen. Pröva att hålla ihop gruppen så är det lättare att heala och lättare att ta aggro från det om du råkar få. Aldrig i röda cirklar och streck. Den här bossen här ska ni egentligen få ner om det är hjälprande först eller samtidigt och så att den vänder bossen ifrån grupp. Så vänd inte bossen mot grupp. Bossen i sig är väldigt enkel om du står bakom den. Behöver du inte få mycket damage. Vänd in ifrån gruppen, stå bakom den och DPSen ner. De bör inte vända större problem från de flesta. Få bara ner hjälpan först, så går bossen ner av sig själv nästan. Här kommer spavne, det är små fiender på mitten. Fighters gång här så måste ni aktivera dessa brytrarna. Kommer det spavna fiender på mitten. What delightful folly is this? Få ner dem fortast möjligt bara. Det är ju smart om tanken tar aggron på dem. Så att inte någon DPS får det, för då blir det spam healing som ni ser. Den här bossen här kommer jämna med den och hoppa på den så där. Pröva att äta lite boll. Sen kommer han klona sig. Få ner klonen först. Undvik att stå i den röda cirkel som blir runt bossen. Då gör han en svingattack med sin svans. Så ser du att det blir en röd cirkel, bak ur eller blocka. När han klonar sig så är det bara DPS ner han fortast möjligt. Han
klonen. Kom ihåg att han står och äter varann så man kan inte rappa det här. De flesta brukar inte ha en problem. Dock bara när han gör så här, en sving, så får du inga varje skador. Eller så går du cirkel. Ner med klonen så fort han spawner. Och sen tillbaka till basen. Det enda du behöver tänka på och inte stå i en röd cirkel, för då kan han smasha ner lite grann. Brukar ofta gå väldigt fint idag om du inte har helt nybörjargear. Kom ihåg, pröv att loota alla kister på Heavy 6 du hittar. Och ta den sig tid och loota allting i andra lådor och sånt, då kan du hitta mycket bra grejer. De flesta springer förbi det, men kister och Heavy 6 bör den ta med sig en dag. Kom ihåg, får ni hjälpa henne först? Det är som regel A och O i de flesta fighter. Stå inte röd i cirklar. Det är väldigt negativt som DPS, som ni ser där. Då dör den ganska fort om man har lite sämre gear. Får ni hjälpa henne först? Och sen boss. Då går fighter mycket lättare. Där vill de bara ta boss. Det är en fördel att få ner det, säger andra, annars så skjuter de bara hela tiden med jämna mellanrum. Så då blir fighten lite svårare, men det är inga större problem som regel att heala sig igenom. Det jag ska tänka på att den inte står i den röda cirkel som den ena DPSen gjorde där. Då går det galet. Det beror inte alltid på dålig healing, utan det kan bero på att du måste titta ner. Nedanför fötterna dina, stå i energi, ja, gå ur. Annars sjunker livet fort. Taktiken är inte att den ska spamhila DPS-arna för att de ska hålla sig vid liv och för att de ska kunna stå där i röv. Samarbete och gå ur alla röda cirklar och streck, ja. Här ska man vara lite försiktig om man har nybörjargear. Det kan bli ganska mycket damage här. Du är lite försiktig om du har jämnt starta majorinstansen. Som sagt, pröva att samla ihop alla finrar på en gång. Det är oftast lättare. Den dinosaurusen där, ibland blir den stunna och han smash ner den, så den kan den pröva att få ner. Han har en lite nästig attack om du har lite dålig gear. Så höll dig under den. Tank bör ta agro på den, så du släpper den få det. Den här bossen här är att få ner alla i Adza först. Han har tydligvis tänkt att stå här uppe för att ta ner dem kanske. Oftast är det bara Niklättvind, få ner allihop på en gång. Där ser jag små rackaren som står bredvid. Sen kommer de igen med den. Spanen en cirkel som ni ser där. Den kan den gå ur. Den bör gå ur om man har dåligt gear. Har du väldigt bra gear så kan du stå kvar in. Men den bör gå ur. Stå aldrig i röd cirkel här om du inte behöver. Förutom det, att du står utanför en röd cirkel och inte står framför, så går den här bossen väldigt enkelt. Ner med alla extra fiender först, stå bakom bossen, utanför cirkel, så får du ingen damage. Och står du i cirkel så går det fint att heala genom den om du slänger på lite heal. Fight fire with fire.
Stay your tongue, Varanil. You insult your. Kommer jag pröva att tanka in i fighten först som regel. Då kan han släppa sig lite unödig damage. Alltså eldcirklarna blir en god ur. De ger ganska mycket damage om du står i dem. Vi väntar på alla som regel. Tack för. Har du gått in i fighten först? Fyra tank, då är det svårt för tank att få Agron tillbaka. De har en tante, men oftast är det att du får det ganska bra med Agron. Det är många fiender, så då ändrar det med att du må leva med. Så har du dåligt gear då, så är det inte så smart. Så vänt till tank går in först. Ibland så kan det vara svårt att hålla aggro på alla fiender, men att en tank går in först och han släpper en area damage före eller låser fast fiender, ja då går matchen mycket lättare. Det jag ska prova att göra och hålla ihop som en grupp och inte stå själv och fightas. Står du själv och fightas så får du mindre heal och det är svårare för tank att ta aggro för. Så håll dig ihop med de andra, spring inte själv och ha skygglappar och stå i ett eget hörne och DPS. Samarbete är A och O för success. Får ni alla extra fiender här först. Gör den rätt, behöver den oftast inte ha supergear för att klara av dessa grejer. Det jag ska tänka på med nästa bossen att det är bra att ha en shield skill om du har lite dåligt gear, för han kastar en nasty attack som kan one-shotta många. Den ger ganska mycket damage. Jag tror det är cirka 20k så du bör ha över det i liv eller skydd. Sen kommer det bli eld under en random spelare. Och den bör den inte ta med sig in bland de andra i gruppen. Den ger väldigt mycket damage om man ska stå i den eldcirkeln. Så stå inte i den. Det kommer med jämna mellanrum. Symbolen är orbar som man måste DPS ner. Gör du inte det så kommer bossen få mer liv. Som ni ser där kommer de orbarna. De måste ner. Och stå inte i den elden som blir där. Den ger väldigt mycket damage. Det är väldigt unödigt att stå i den. Den ska inte stå i den. Gå inte in i den om du är melee-användare eller vad du är. Den ger väldigt mycket damage. Det är kastarna han spelar på mig som ger ganska mycket damage. Så jag ska tänka på det. Har du dåligt gear, stå eller blocka eller bruka en shield skill. Som sagt var, det är bara en som får den där elden under sig. Den debuffen. Så den behöver inte dra den in i gruppen om du får den. Så håll dig undan gruppen, om du ser att det blir så här eldcirklar efter dig, gå ifrån gruppen. Då går matchen mycket enklare. Få ner alla orbar före, de kommer till boss, för annars får han mer liv. Som sagt var, det är bara en som får en eldcirkel under sig. Då blir det med jämna mellanrum där du går. Kom ihåg, du är beredd att skydda dig om man kastar den spellen på dig. Gå ur grupp om du blir targetad med en eldcirkel. Så den bossen är förhållandevis enkel. Om du tar lite damage, kommer du igenom den där spellen som man kastar som tar mycket, ja då går det fint. Då kan den heala upp dig igen utan problem. Annars bör du ta en shield skill så att du klarar av den attacken. Du kan blocka om man targetar dig och kastar den spellen på dig. Då vill du få mindre damage. Men det jag ska tänka på, när du får den eldbuffen, debuffen under sig, dra inte in den i gruppen, den ger mycket damage om du ska stå i den. Så står du i den så mår den spamhealer hela tiden och det är inget smart. Så flytta sakta ur gruppen så släpper den och får mycket damage. Det var allt för den instansen, gillar du den så tryck prenumerera och en tumme upp.
Hej.